Hallå, hej och välkommen till min lilla hörna. Här sitter jag och kontemplerar lite grann över vad som händer och har hänt i världen. Ja, ni vet ju att det är ju dagens nyheter och framtidens utvecklingar. Och det är så mycket vad som händer nu och sen vad man planerar för framtiden. Framtiden är väl något som vi kanske är och borde ha väldigt stora anledningar att fundera på. Vad kommer att hända? Jag blir ibland själv att vara pessimist och negativ. Ja, det är väl lite svårt att vara motsatsen. Jag vill gärna vara optimist och förväntansfull över vad som kommer att ske. Men Sverige, mina vänner, vet vi nu genom att titta på internationell statistik. Vi ligger riktigt, riktigt risigt till. Är inte det fantastiskt? Vi hade ett gammalt Bondesverige som Karl-Oskar och Kristina fick flytta ifrån på grund av missväxt och torker och allt annat. Det var klimatet redan då, men det var väl kanske grannen där hos Karl-Oskar och Kristina som körde för mycket dieselbil med stenar på kanske. Vad menar jag nu? Jag har ingen aning. Så att det var svårt i Sverige. Man flyttade över Atlanten till stora landet i väster och sökte sig sin lycka där. Jag tror inte att det landet i och för sig idag är något ställe att söka någon lycka i. Man får nog dra därifrån också. Så var ska man ta vägen? Ja, det finns ju de på jorden som tycker att vi är överflödiga. Och ska vi inte decimeras så kan vi väl flytta ut i rymden. Det finns ju faktiskt sådana här globalister som på fullt allvar har sagt det. Jeff Bezos exempelvis på Amazon, han är inne på att man ska kunna skicka ut, ja, miljoners människor till Mars. Jaha. Måste jag flytta till Mars för att slippa så säga sådana där människor som de som ingår i globalist-nasseligan? Då är det nog faktiskt inget dåligt alternativ. Det är kanske lite ösligt och ensligt, men jag ger mig tusan på att det tar inte lång stund för så står det väl en McDonalds-kiosk där också, eller hur? Ja, vem vet. Nej, det var inte riktigt det som det skulle handla om, men du vet ju hur svårt jag har att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Nej, det har jag inte. Jag har för många tankar i huvudet samtidigt. Det blir en liten spårröra, kan man säga. Nej, men nu ska jag vara lite allvarlig, för att det är faktiskt så att människor sitter och fryser överallt. Och inte för när de inte fryser utav kölden så frossar man utav när man öppnar elräkningarna. Och jag har pratat med några vänner som jag faktiskt frågar lite försynt att du är ju en vanlig människa, en vanlig inkomst, du jobbar hårt. Hur ska du klara dina elräkningar som kommer nu? December, januari, februari, hela vintern. Och det lär inte sluta nästa år. Det kanske blir till och med än värre. Ja, jag förstår att de nästan befinner sig i någon sorts förnekelsefas. Därför att de stammar. De stammar och vet inte riktigt vad de ska säga. Ja, jag vet inte, vi får lösa det när den tiden kommer. Och många kanske kan göra det. Man tar tillfälliga lån, man kanske måste sälja av saker, man kanske måste dra ner på annat som är det vanliga livet. Jag vet faktiskt inte, men jag är oerhört störd och oroad över att det här har skapats. Det är ingenting som har ramlat ner i knät på oss. Det har inte med några Putinpriser att göra, inte överhuvudtaget. För som jag sa, vårt gamla Karl-Oskar Kristina-land, det gick ända fram till kriget och till efter kriget och därefter så började liksom en uppbyggnad av en välståndsnation. Vi hade inte det stort och fett och drygt på 40, 50, 60-talen. Men det byggdes upp ett land av hårt arbetande folk och hårt arbetande företag och entreprenörer som gjorde att vi långsamt ökade vårt välstånd. Vi var bäst i världen på många saker. Vi var faktiskt det. Jag menar, när det gäller exempelvis kärnkraften så var vi en av de stora nationerna tillsammans med Ryssland och USA. Vi var faktiskt det. Inom kärnkraftsindustrin. Vad är vi nu? Vi var självförsörjande. Vi hade så mycket el att vi kunde pumpa exportledningarna fulla och tjocka med det och skicka ut det runt hela Europa och tjäna pengar på det. Jag tror att det är bra för ett land att tjäna pengar. Vad tror ni? Så kanske vi kan ge våra pensionärer mer än det där grisslabbet som de får till och med på julafton. Åh, jag blir så arg när jag tänker på det. Nej då. Men sedan så kommer det in politiska analfabeter. Sektstollar. Jag vet inte hur man ska beskriva dem.
För egentligen efter alla mått och mätt och omdömen så borde inte sånt här kunna komma fram och slå igenom. Men det gör det. Och jag tänkte att vi skulle titta lite på inte morgondagens nyheter utan gårdagens nyheter. För det förtjänar faktiskt att repetera. Varför när du sitter och fryser och huttrar, varför blev det så här? Och då hittade jag en artikel i Allas vårt Aftonblad som är från 2014 i oktober. Och rubriken till den, det är S och MP överens om kärnkraften. Och här har vi då deras fantastiska nyllen från den tiden. Det spelar ingen roll vilka nyllen det är. De har varit lika tvärgalna allihop. Vi ska kika på den här artikeln. Och det står, nu är Socialdemokraterna och Miljöpartiet överens om energipolitiken. Det blir hårdare säkerhetskrav och högre avgifter för kärnkraften. Just den meningen är faktiskt väldigt intressant åt folk. Ta den till dig, försök minnas det. När de idag står och säger, ja men visst, varsågod. Bygg hur mycket kärnkraft ni vill. De prisade ju ut förutsättningarna för att ha kärnkraft. Och det står kort och gott i den här meningen. Det blir hårdare säkerhetskrav och högre avgifter för kärnkraften. Flera reaktorer kommer att stängas under mandatperioden. Det här är alltså 2014 som det är nu jag läser uppifrån. Det säger Åsa Romson. Den är fantastiska. Jag tappar faktiskt orden. Ja, en av de här sektstollarna som har förstört Sverige. Förhandlingarna mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet om en gemensam budget fortsätter. Det här är ju alltså i oktober 2014, så det är ju då alltså efter ett val. Va? De båda partierna har tidigare bland annat kommit överens om försvaret. Ja, det har gått jättebra. Vägprojekt Förbifart Stockholm och en höjd A-kassa. Och nu ser man också överens om energipolitiken. Ja, det skulle vi faktiskt få inkassera alla negativa konsekvenser av nu. Då 2014, nu 2022-23 och du vet nu svaret på deras fantastiska tankemödor. Uppgörelsen innebär bland annat att Vattenfalls planer på att bygga nya reaktorer avbryts. Där har du det igen. Vattenfall med den kompetenta ledning de hade då. De ville alltså köra nya reaktorer. Då hade inget av det som sker i Sverige idag varit ett faktum nu. Dessutom ska energibolagen som äger kärnkraftverken tvingas betala en större del av kärnkraftens samhällskostnader. Samhällskostnader? Hur kan man ens bara uttrycka sig på det sättet? De gör ju en samhällelig tjänst. De bidrar ju till välfärden och att folk har värme på vintern och att företagen kan baka bröd och baka pizzor och låta hjulen snurra i fabrikerna. Men de ska ta sina samhällskostnader. Alltså det är så upp och ner som man... Det kan bara sossar och miljöpartister komma på. Och givetvis också centerpartister. Där de inte upptagna med... annat. Vi ska ta separat snack om det senare. Bland annat så ska säkerhetskraven och avgiften för kärnbränsle höjas. Dessutom ska det hållas blocköverskridande samtal om spelreglerna på energimarknaden. Ja, det var väl fint spelat nu när vi återigen får se var den pucken gick i mål. Nu så dags. I morse, då 2014 alltså, så gick Ekot ut och rapporterade att Miljöpartiet tvingas backa från sitt krav att stänga två reaktorer under mandatperioden. Socialledaren, allas vår store tänkare, Stefan Löfven talade då om att frågan om kärnkraften går in i en analysfas. En analysfas. Vem lärde honom det ordet? För det är med tusan på att han inte kunde själv. Men Miljöpartiets språkrör Åsa Romson tolkar överenskommelsen på ett helt annat sätt mellan parterna. Jo, det är väl klart. För att lyssna och lära och ta in, det är väl inte en miljöpartists speciella särdrag precis. Jag är övertygad om att flera kärnkraftverk kommer att kunna stängas under mandatperioden, säger hon, som väl hade de 4-5%. Det vill säga 95% av svenska folk röstar inte på toksekten. Då får han frågan, varför finns det då inget politiskt beslut om att stänga reaktorerna? Hon svarar,
då ska vi behöva en avvecklingslag och skattebetalarna tvingas betala energibolagen. Det vill vi inte, säger de så. Det där har ju inte kommit på själv, utan det har hon fått omtalat för sig. Att skulle då staten tvångsmässigt stänga, ja då skulle de bli skadeståndsskyldiga mot de här kärnkraftbolagen. Så istället så prisade man upp utom med höjda skatter. Så gick det till. Kommer du ihåg det här? Jag påminner gärna, för nu är det tid att minnas. Och ni som röstade in miljöpartiklarna igen i riksdagen nu i höstas. Måtte ni skämmas, måtte ni frysa, måtte ni gå i konkurs av era elräkningar. Jag önskar er allt det sämsta. Vilka reaktorer kommer då att stängas, vår fråga? Ja, det blir upp till energibolagen. Men när det gäller O1, det vill säga reaktor 1 i Oskarshamn, så har en process redan inletts. Hur ska ni lösa energiförsörjningen om flera reaktorer stängs? Ja, ingen fråga var väl mer aktuell då som nu. Och vad svarar då det här ämnet? Vi har redan ett överskott, så några ska stängas. Sedan ska vi självklart snabba på utvecklingen av förnybar energi, säger Åsa Romson. Alltså, det finns saker som jag inte får säga här på tuben, för då blir det nackskott. Ja, jag tror inte man får säga det heller. Då blir det banning. Ja, då blir det banning. Ja, då blir det banning. Man blir bannad. Oj, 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 ja, det blir man bannad. Och sedan har vi det här supergeniet då. The fantastic genius. Oh, the incredible genius. Språkröret Gustav Fridolin, lille Fridolf, säger att detta är precis som det som MP har krävt. Så 4-5% kräver och det stora partiet höstar in. Varför tar de och godkänner det då? Stortänkaren, den store intellektuellen Stefan Löfven. Ja, det var ju det där nummer 2 i den socialdemokratiska regelboken. 1. Ta makten. 2. Behåll makten. Nu har man tagit makten, så nu gäller nummer 2. Behålla makten. Och då ingår man avtal med Satan själv om så behövs. Vi får en tydlig politik för att vi ska ha 100% förnybart energisystem. Att kärnkraften ska ersättas med förnybar energi och energieffektivisering. Och nu ser vi då vad effektiviseringen blir, kära damer och herrar, pojkar och flickor. Duscha inte mer än en gång i månaden kanske. Se till att du kopplar ur eltandborsten. Öppna inte ugnsluckan och öppna knappt ytterdörren om du ska gå ut eller in. För då. Så det, nu vet ni vad deras energieffektivisering var värd. Och sen kör vi de här jättepropellrarna ute på landsbygden som har förstört hela landskapet. Och alla våra kungsörnar och andra fåglar och insekter och så vidare, de dräps snabbt och effektivt. Kommer inte tillbaka. Tänk vilken effektivisering. Alltså, Fridolin är nöjd hittills med samtliga uppgörelser. Om han, om MP och det övriga stollegänget, om de är nöjda, då har alla vi andra stor anledning att vara mycket oroliga och självklart missnöjda. Varför accepterar svenska folket sånt här? Därför att de... Ja, men jag vet, det händer ju ingenting här hos mig. Jag bor ju säkert här på bakgatan nummer 3 och ja, jag har inte sett eller hört att det är som vanligt. Oh, så att, nej, det vet jag ingenting om. Ja, jag häcklar dem utav er som är sådär, men ni ska häcklas. För era röstesedlar, det är det som har bidragit till det här förstånade vansinnet. Vi får en tydlig politik för att vi ska ha 100% förnybart energisystem. 100%. 100% vindsnurror. Man lägger ner Ringhals. Sveriges största vindkraftpark. Vad den nu heter. Jag glömmer alltid det när jag ska prata här. Men den största i alla fall. Den ersätter 4% utav Ringhals förmåga. Och det innebär att det kommer ta ungefär 250 år att bygga ut så att det är fullt ersatt. Men ja, du får väl duscha lite försiktigt under de här kommande 250 åren då. Det här, fortsätter Fridolin, är en bra politik för att kunna lämna över en jord i gott skick till våra barn. Jag vet inte om han lyckades fullt ut, därför hans efterträdare var ju lite orolig därför att jordaxeln hade flyttat på sig.
Alltså, om man tror att jordaxeln flyttar på sig, då är man också en plattjordare. Och då måste man faktiskt ha kvalificerad vård. Jag har pratat med några som är experter på just sån där vård som man behöver. När man bryter armen så vet man vilken sorts doktor det är som kommer att fixa det. Bryter man någonting annat här uppe, det är andra former av doktorer som du säkert känner till. Och jag pratade med en sån och han säger, hemskt ledsen Kalle, men du får nog ge dig därför att ingen bot finns. Ja, tack för det. Det bådar ju gott inför framtiden. Nu är det här bakåt i tiden så att hoppa inte till nu när du hör namnen här. Socialdemokraternas gruppledare Mikael Damberg vill inte kommentera om beslutet kommer att leda till stängda kärnkraftverk. Nej, hur skulle han kunna göra det? Han visste väl knappt vad det handlade om. Vi socialdemokrater gör ingen bedömning av huruvida enskilda ägare kommer att planera för nedläggning av kärnkraft eller göra andra investeringsbeslut på det här området, säger han till TT. Det är väl ungefär att säga ungefär så här att jag säger att du bor på en ö och så river man bron. Ja, men jag kan inte komma över till min lilla ö nu för du har tagit bort bron. Ja, det kan jag inte ta någon ensyn till. Det är ditt problem, säger du. Ja. Jo, men jag är inte råd att bygga någon bro för att komma över. Ja, vi kan inte ta ensyn till det som sagt, utan det får du var och en lösa för sig själv. Man rev broarna för kärnkraftsbolagen. Man skattade upp dem så att det helt enkelt inte gick att driva det på ett affärsmässigt sätt. På det sättet så undgick det här sosse-MP-klägget. Så undgick de att betala pengar från statens kassa i skadestånd. Det var nog inte med tanke på det skattebetalarna som de gjorde det. Utan det var nog mer till tanke på att tar vi pengar därifrån så kanske det blir knepigt med våra höga löneförhöjningar lite senare. Tror inte att de här människorna någonsin tänker på dig, ditt och ditt väl och ve. Inte alls. Moderaternas gruppledare i riksdagen Anna Kinberg Batra. Åh herregud. Säger till Aftonbladet om att MP utlovar stängda reaktorer under mandatperioden. Hon säger faktiskt så här. Stefan Löfven, säger då Anna Kinberg Batra, har ju samtidigt lovat att det inte skulle bli så. Ursäkta. Stefan Löfven, sossen, har lovat något. Ja, men ja. Skulle du låna ut en 10 till honom att han säger jag lovar att betala tillbaka nästa vecka? Nej, det går under den här allmänna benämningen om man ger honom en 10. Skriv på borgen så får du sorgen. Den där 10 ser du aldrig mer igen om han har lovat att du ska få igen den. Ja, i alla fall, säger Batra då. Han har ju lovat. Så där ser vi ju att det blivit härdsmälta på en gång. Ja, det är så riktigt. De har kommit överens om att komma överens. Men inte om hur industrin och jobben skulle klara energiförsörjningen. Nej, precis. Hur många bagerier och pizzerier och andra tillverkningsindustrier, elintensiva bolag får nu lägga ner för de har helt enkelt inte råd. Och hon säger, det är det som är den viktiga frågan som Stefan Löfven nu verkar skjuta upp. Förklaringen alltså om hur man ska klara energiförsörjningen. Hur ska han kunna svara på det? Han kan knappt svara på vad klockan är, eller vad då. Det statliga bolaget Vattenfall som äger kärnkraftverken Forsmark och Ringhals hade vid lunchtid på onsdagen ännu ingen kommentar. Vi analyserar vad det här innebär för oss och återkommer under eftermiddagen, säger Vattenfalls presssekreterare Peter Stett. Ja, honom ska vi väl inte häckla. Som jag förstår det så var ju Vattenfall tagna på sängen till det här. De insåg den ledningen som fanns då. Insåg ju vad det här skulle innebära för Sverige, för vårt oberoende på energi- och kraftområdet. Mycket, mycket illa. Men sedan har man ju också förnekat att man sparkade ledningen och tillsatte lydiga politrucker. Man har nekat, men det var vad man gjorde. Det vet ni alla, vi ska inte gå djupare in på det. Så att, där har du det, kära medborgare. Så gick det till, en liten rekapitulering av vad det såg ut 2014. I oktober efter valet
när S och MP kom överens om att du idag inte ska ha tillräcklig elförsörjning, där man pratar om stängda tunnelbanenätverk, där man pratar om att stänga av elförsörjningen till privata hushåll, ja, precis lite när som helst. Ja, ungefär som de gör i småbyar i Afrika. Där har man också, men på helt andra grunder, besvär med elförsörjningen. Vad tycker och tror och drar du för slutsatser av vad de gjorde? Men tänk på att Maggan Andersson, hon är den populäraste partiledaren idag. Det är hon. Och Pelle Bolund och hans moaché där. Ja, du vet, jag vill knappt ha namnet i min mun. Märtan. Usch, att det finns en film som är jättebra med Stig Eller som heter Framför lilla Märta. Jag ska göra en ny film som heter Bort med lilla Märta. Banne mig. Nåväl, de står där och de har 70% av Sveriges statsdivision och radio. Det har de med sig. I sympatier. Och de pumpar ut propaganda för att de ska pumpa i dig att tro på det här. Men en sak tror jag faktiskt att du, till och med du som sover som allra djupast förstår. Och det är att du fryser och du har inte råd att ens duscha eller värma upp din bostad. Du kan heller inte tanka din lilla bil så att du kan köra ungarna till hockeyträningen. Jag tycker att svensken borde vakna där. Men ibland undrar jag om svensken skulle vakna och bli riktigt förbannad. Nummer ett, kan svensken vakna? Kan de bli förbannade? Vad gör de då? Ja, då kommer man knyta handen ännu hårdare i fickan. Jag blir så arg. Jag hoppas att det är Mello på lördag. Och Let's Dance på fredag. Ja, då är veckan fixad i alla fall. Hoppsan. Det blir så på julafton. Vad var det för kommun? Där man precis vid treslaget när den gamla kalankarullen ska köras för 71 gången så gick strömmen. Och nu ska vi se på ja, så var det med det. Och där strömmen går gott folk. Jag ska bara kila ner på bankomaten en sväng så att jag kan plocka ut ett par hundringar och gå och handla hos, ja, på torghandlaren där. Oh, bankomaten funkar inte. Jag kommer inte ens in i butiken för de här eldörrarna är stängda. Och skulle jag komma in i butiken så kan de inte ta betalt eftersom det är elkassor. El. Det är ett elberoende samhälle. Det är guldet som har skapat välstånd och framgång. Det tillåter man politiska ärthjärnor att slå sönder och samman och förstöra. Det var nyheterna från igår. Tack för idag. Hej då.